Och så var det nummer tre. Alla goda ting är tre. Och det här är exit. Och han är så svart att han kommer inte ens i kammaren en gång. Sol! Han simmar där, han var ju där. Så stack han iväg. Han simmar som far, han plaskar i början. Där du hittar nu. Ja. Huh.